Er nummer 17 då, förr i tiden på 1990-talet kunde ett erbjudande från en mobiloperatör se ut så här. Nu för tiden som allting ingår redan, det ska betala bara en summa. Men förut det gör man inte. Okej? Okay? Så, Ebba hade ett abonnemang hos MobilAbi. När hon fick sin första räkning fanns denna information med så här antal samtaltid i minuter. Evas månadsräkning är 224,95 kronor, visar att beloppet stämmer. Om ni tittar på här nu då, 49 månadsavgift. Så har vi redan 49 där, vi skulle tänka addera med. 69 öppningsavgift. Varje gång du ringer betyder det. Så om du har ringt 72, du måste multiplicera den 0,69. Alltså 69 kronor, öre är 0,69 kronor. Och sen varje minut måste du också betala 69 öre. När du smsar det är gratis. Så allting den här tillsammans, hoppas att det ska vara 224. Jag ska inte visa min skärm, min räknarskärm. Men jag tror jag har en annan här. Ja, den här är bättre. Det här är också okej. Så 49 plus 72 multiplicerar man 0,69 plus 183 multiplicerar man 0,69. Det är 224,95. Det gick ju. Det gick bra. Så vi ska bara visa. Sen här finns det fråga B också naturligtvis. Jag tar bort den. Så. Amir hade också sitt abonnemang hos Mobil AB. En månad hade Ebba och Amir en samtalstid på 221 minuter. Men deras räkningar var olika stora. Förklara varför. Jo, vi är ju olika. Det finns ju människor som ringer ofta, men korta. Och det finns också människor som ringer sällan, men långa samtal. Som jag är. Jag ringer sällan, men jag ringer långa samtal. Min hustru så ringer korta samtal. Men ofta. Det är två olika. Så det kan påverka räkningarna på det sättet.